Kommer att bli riktigt bra, eller? Nej, han har tagit tid på sig. Jag har gett han mycket tid, men det är mammas lilla kälgris. Så det är mammas det här också? Ja, hon tar hand och fodrar den här. Och han är lite speciell hästen. Han leker i hagen med hundar och sånt där, så han är lite annorlunda. Men det är kul att det börjar bra. Det känns bra. Och jätteroligt. Det brukar ju gå bra när mamma är med i de här sammanhangen också, du? Ja, hon har... Just inte alltid. Nej, men hon har flytt med sig. Grattis till detta. Du har några fina hästar i V5. Glöm lite grann nummer 8, Greenwich Stacy, som var fruktansvärt bra i Örebro senast. Hon var jättefin. Hon har kanonform för dagen, men spår 8 på 600 meter drar ju ner på chanserna tyvärr, men formen är bra. Men inte så farligt. Spår 8, du brukar ju ändå kunna sätta dem på med vettigt lopp, så går det väl. Hur brukar du säga när du har spår 8 med dina hästar? Nej, det brukar inte gå bra, men du brukar lyckas med det mesta, tycker jag. Nej, vi får se. Det krävs en hel del tur faktiskt från spår 8. Men ingen svik? Nej. Nej, men du har en spik i sista avdelningen idag. Too close to call. Vad säger du, nummer 3 där? Ja, han är bra. Han är på väg uppåt i form. Han gjorde bättre och bättre lopp för varje lopp han har gjort. Men voltstart är en ny erfarenhet för oss. Och distansen är en fördel. Jag tycker det är ett jämnt lopp. Jag tycker det är fel att bara säga att en spik. För det känns som att man bara försöker göra en enkel lösning på loppet istället för att gardera med många hästar. För man inte hittar vem som är bäst bakom honom. Så att jag tycker att man ska gardera rejält. Kan man säga att de här två hästarna, trots att det är dina bästa chanser idag, eller har du någon som är ännu bättre? Ja, Lord Mirabelle är bättre chans då. God tur. Tack så mycket. Björn Goop, jag måste fråga dig också, du ska köra fyrspann om en liten stund. Ja, det ska bli riktigt skoj faktiskt. Har du gjort det någon gång? Nej, jag har aldrig gjort det någon gång. Så jag inte ens tror jag åkt med fyrspann faktiskt, utan det ska bli annorlunda. Det ska bli roligt att se. Lycka till. Nu kommer segerdefineringen alldeles strax.